Programmet presenteras av Radisson Blu Hotel, Tessie, La Micelle, Naff, Sommarboden i Höllviken, Max Factor, Borja, Leksands knäckebröd. Jag är lite hes, jag säger inte varför. Varför är du hes, Jan? Han galar över hela ridbanan. Jag var hetsigt. Vi sågs ju på samma fest igår, det kan vara därför. Jag vet inte, men det kan vara därför. Jag tyckte du såg lite nervös ut när vi snackade kärlek och när liksom Jocke fick en puss och sådär. Det kan vara som så att ni får göra en utmaning, kanske inte. Men jag tänker så här, ni två känner varandra rätt så väl. Ja, absolut. Hur kommer det sig? Ja, det kan man fråga sig. Nej, jag har jobbat hos Jan som beridare. Så att det är så vi känner varandra. Eller vi har träffats några gånger innan också, men det är den största anledningen. Det som jag tycker är intressant i den här historien, som kanske inte alla känner till. Jan är ju dressyrryttare. Det kanske inte alla känner till. Men nu vet ni det. Men du jobbade som beridare hos Jan. Ja. Och sen så blev du fälttävlansryttare. Det var han. Vad var det som hände? Från dressyr till fälttävlan. Lämnat dressyren helt. Hoppa nu bara. Jan, vad var det som hände i den relation egentligen? Det var ju faktiskt Jasmin. Ja, okej, bra. Ja, det var faktiskt så. Det var inte helt rätt. Hannes var fälttävlansryttare och är fälttävlansryttare. Men han kom till mig framförallt för att lära sig yrket och businessen. Om att ha en anläggning och så vidare. Och vi pratade väldigt mycket om han skulle bli bara dressyrryttare eller efter fälttävlanskarriären. Han var lite så här, men nu har du bestämt dig. Nu blev det hoppning. Ja, det blev så. Lite mer varierad vardag. Nej, men det är sant. Jag har ritat jättemycket fälttävlar innan. Men sen så var det just det här med alltså hela Jans framgångsrika business och hur han driver sin anläggning, hur han driver sitt företag, all kundhantering och allt det. Den professionella delen som jag ville liksom ta del av. Hur han jobbar, hur han ser på saker, vad han investerar i, vad han prioriterar och mycket sånt där. Så det var väl investerad tid. Och hur länge var du hos Jan? Ja, hur länge var jag där? Ett år kanske. Ja. Något sånt där. Ish. Ish. Ett år ish. För den som räknade så var det ett år ish. Ja. Men jag kan förstå det helt. Alltså Jan är ju en av dem som faktiskt jag också beundrar mest av alla vad gäller själva liksom businessdelen. Och även menar, hela den verksamheten. Det är ju makalöst vad du har byggt upp, Jan. Du är också en väldigt stark kraft på Falsterbo. Du har varit igång och drivit resyren här i alla år till det har blivit idag. Och nu står ert nyaste projekt här färdigt att använda, vilket är den här stora dressyrvippen eller dressyrpaviljongen. Hur tänker man när man ska utveckla en sån här stor tävling för att kunna liksom göra det men bättre och större? Först och främst så vill vi att ryttarna och hästarna ska ha bästa förutsättningar, alltså med underlag och allt det där. Och självklart publiken, vi har byggt läktare, vi har satsat ganska mycket på hoppningen de sista åren med nya läktare här. Och nu var det tid för dressyren då. Och vi kände också att utan sponsorer så får vi inga prispengar. Då får vi inte hit de bästa ryttarna. Och då blev det så att den kortsidesläktaren, det var för private lounge för vem som helst som kan betala för sig och sitta på lite bättre platser. Och, men även för att de som sponsrar våra tävlingar och ryttarna och prispengar och allt ska få valuta för pengarna. Och det tycker jag de får. Det har blivit fantastiskt bra. Jag håller bara med. Hannes, bara för att kunna så här, swappa över och byta spår. Det här med tränarrollen. Du kom till Jan för att kunna lära dig att kunna liksom bli, menar, driva verksamhet. Du har precis klivit in i den här rollen att kunna bli en riktigt bra tränare också. Du är utbildare just nu till det. Och bland annat så har du en av dina elever här. Ja. Nelly, hur är Hannes som tränare? Hannes är fruktansvärt duktig tycker jag. Det säger jag till dig dagligen. Alltså jag tycker att han... Framförallt att han är verkligen så här genuint intresserad. Det är inte alla tränare som brinner för det, att man bara har det som jobb. Men både från häst till rytter och på tävling så är du liksom tränare. Det är inte bara när man kommer till dig. Utan att du är tränare hela tiden. Och det tycker jag är grymt kul. Att jag som tränar för dig och som elev är grymt kul. Ganska sträng är du. Men liksom allt ska vara korrekt. Liksom. Vilket jag tycker är bra.
Skolad. Ja, precis. Bra. Nej, men det är jätteskönt. Då, nej, men man känner att man alltid har det med, liksom. Och, men som när jag kommer lite kanske tokigt på att hindra. Lägg en volt och kom ordentligt. Men klaska Maria, liksom. Ja, okej, förlåt. Så det tycker jag är jättebra. Och det är skönt. Nu sitter du och småler, Jan. Du känner igen det här. Nej, men det är ju hoppning eller dressyr. Alltså, många säger att det är nog dressyrryttare, det är de så himla pedantiska och petiga, va? Och så säger att det finns ingen sport i världen som ska nå världstoppen och vara slarvig. Man kan se en höjdhoppare som ändrar sitt avstånd 2 centimeter. Det gör skillnaden på att riva och inte riva. Eller Formel 1-stallet, de värmer däcken innan de är på viss skador. Alltså, det är så noga på världstoppen så man måste börja vara noga från allra första början med linjer i hoppning och avstånd och allt vad det är. Så att det hänger liksom ihop. När jag tänker på dig, Jan, så tänker jag typ på ordet tillväxt. Du liksom får allting att växa. Din anläggning, Falsterbo, elever. Du har till och med skapat då plantskolan, liksom. Även orden är kopplade till det här. Vad är det som gör att du är så pass, liksom, man har en sån entreprenörsskalle för att kunna få, och vill att kunna få allting att växa? Vad är det som gör det? Vilket driv har du? Ja, men det är ju lite det här med att försöka dela med sig av sin egen karriär som jag hade, som var väldigt lång. Och så tänker man då efter, vad var det egentligen som gjorde att man kunde bli etta i världen eller vinna Aschen eller något sånt där? Är det bara talang och så vidare? Så kommer jag på att det är inte bara talang. Det är fruktansvärt mycket annat, som en stor helhet kan man säga. Man ska vara bra på ganska mycket saker. Och då har jag liksom tänkt att, och det var väl det som Hannes såg också när han var, att försöka dela med mig och att kunna ta media, ta det här med det mentala, med framgång och motgång, så att jag har hellre lite mindre antal elever men hjälper dem och är med på alla tävlingar, ser vad som händer när de blir nervösa, för allt det där spelar roll för resultatet i slutändan. Det är inte bara talangen och det tekniska, och det är samma sak med att driva en anläggning. Du ska liksom vara bra på att ta kunder och hitta råmaterialet, hästarna då, va? Och, men även att sköta om din personal så att de trivs och har bra löner och sådär. Så det är en helhet. Även Hannes, om du har liksom sadlat om lite mer till hoppningens tecken, så kommer ju du vara tillsammans och Ludde hålla en klinik ikväll, eller i eftermiddag. Ja. Som är på Falsterbobanan, som kommer just handla om det här med liksom disciplin. Oavsett vilken disciplin man rider i, vad är det du som, alltså, vad bryr du dig om vad gäller just det här med att kunna liksom skola häst och ryttare till att kunna lyckas? Jo, men det är just det här som Jan också pratade om. Det måste finnas liksom, för det första måste det finnas en bra grund från början. Man måste ha en tydlig röd tråd i det, men det är jättemycket detaljer. Det är liksom lite hur du sitter, lite det här, en liten avstämning där. Jag är extremt mycket för det, och det kommer vi prata ganska mycket om. Oavsett om du rider dressyren, det handlar om att du gör halt vid X och inte efter X. Det handlar om att du får din avsprångspunkt rätt på hindret, och beroende på vad det är för hindertyp eller hur du kommer ur svängen, vad du har för kvalitet i galoppen inför en piruett eller inför en kombination, inför ett smalhinder, att du kan rakrikta din häst, du kan hoppa snett för omhoppning på ett hinder och landa och vända direkt efteråt, eller du kan styra in på smala hinder på böjda spår i terrängen när det går fort. Dressyren, så ska liksom precisera övergången är där, bytet är där. Allting hänger liksom ihop. Det handlar liksom inte om att det är dressyr, hoppning eller fälttävling, utan det handlar om ridning. Alltså korrekt ridning och timing och detaljer i sin ridning. Jan, det här med tillväxt och kunna få saker och ting att växa, det är en väldigt stor komponent i det. Det är att kunna ständigt blottlägga sig för nya utmaningar och saker. Och det är nämligen så här att vi har en blottläggning för en ny utmaning för dig. Det är så här att vi har en kille, Mattias, som är en av Sveriges bästa beatboxare. Igår så såg vi dig som en liten skolpojke som hoppade omkring från människa till människa. Bara, jag älskar honom. Det här är bäst jag sett. Då tänkte vi så här, nu ska du få lära dig hur man gör. Så att vi har tagit hit Mattias som liksom då, vad ska man säga, som guru i den här disciplinen. Och det som är lite speciellt med den här grejen, det är ju att det handlar både såklart om konst. Beatboxing är en konstart.
Det är också en sport på ett sätt. Det handlar om att kunna vara liksom, men i takt bäst och kunna uttrycka sig på bästa sätt. Det är egentligen allt det som du älskar här, plus den här gigantiska nördigheten att kunna nörda ner sig någonting som är liksom en sån liten smal grej. Känner du dig lite nervös för det här? Nej, faktiskt inte. Men det ska vara spännande. Du är väldigt, väldigt säkra händer. Mattias, jag vet inte om du har ljuden, men vi tar en liten runda här till. Du är ju också musikälskare, Jan. Jag vet att i alla år så har du alltid letat efter den senaste musiken. Det som får dig kunna känna liksom rätt vibes. Du har valt musik till dina kyrer. Hur mycket är du i beatboxingvärlden egentligen? Ja, det är faktiskt första gången jag hörde... Alltså, a cappella och sånt har man hört, va? Man aldrig någonsin... Och lite grann att man gör instrument med munnen, men... Så som du gör det, det har jag aldrig i mitt liv hört. Alltså, det var helt sjukt. I början trodde jag det var absolut någon sorts bakgrundsljud. Någon sorts som var inspelat. Jag brukar få den. Ja, men det var helt sjukt. Fantastiskt. Det coola var, Mattias, att när du kör så kör du inte liksom bara typ beatboxingen. Du kan sjunga till dig själv också. Det är helt enormt. Jag är så imponerad. Jag säger också alltid det att jag blir lite kär i människor. Jag blir ju stört förälskad i dig. Jag bara känner så här, det här var det finaste jag någonsin har sett. Hur gör man liksom? Ja. Ge Jan en liten lektion, en snabb lektion. För det första, det är ju trummor man utgår ifrån. Så att egentligen det är tre ljud som man behöver använda. Sen kan du göra i princip vad som helst. Så först och främst, har alla sett ett trumset någon gång? Har ni sett ett trumset? Ja, då har jag det. Då är det så, då är det baskaggen, den stora trumman som man stampar, virveltrumman, slår på, och hi-hat, de här två locken. Och då hi-hat. Alltså det är så bra. Ja, det är så bra. Det är så bra. Så går vi in på då baskagge som låter lite slappt kanske. Ja. Jag vet inte om man hostar eller om det är... Det är nästan som att du säger pro till hästen. Ja, det liksom blir nästan det, va? Ja, ja, nej, men ni håller på med lite och sådana grejer. Ja, det gör jag också. Men det är... Alltså, det är bra. Vi testar det här då. En gång till. Det blev tvärtom nästan. Det är... Hi-hat. Wow! Ja! Ja! Kan inte köra någonting tillsammans? Jo, det kan vi göra. Jag släpper första bitet. Och så hänger du på. Ja. Är du beredd? Ja. Ska jag göra samma som dig eller? Ja, du kan ju försöka. Okay. Utmaning, Jan, utmaning. Gör vi så här då, ska vi se. Nu kör vi det. Det är så bra. Vi kan ju jamma här till. Det är så bra, Jan. Du har en ny talang. Du har en ny talang. Jag tänker så här, för er som inte hörde Mattias igår. Du måste göra något. Du måste göra någonting. Jag måste göra något. Du måste göra någonting. Då ska vi se. Då har jag en annan mikrofon här som låter lite stöddigare, ska vi se. Publiken här, kameran är där. Publiken. Hejsan, svett. Nu ni. Mina damer och mina herrar. Då kör vi lite beatbox. Soffa edition. Wow. Den här delen kommer du gilla. Also drop the bass.
Ni fattar ju varför man blir kär i den här killen. Det är helt fantastiskt. Programmet presenteras av Radisson Blue Hotel, Tessie, La Micelle, Naff, Sommarboden i Höllviken, Max Factor, Borja, Leksands knäckebröd.